Vilken sida innehåller den minsta x-termen? Här har jag minus 2x. Det är mycket mindre än plus 2x. Så jag vill göra mig av med alla x på den här sidan. Så då får jag lägga till 2x på den sidan. Så får jag lägga till 2x på den sidan. Då får jag 4 stycken x på vänstersidan. Och jag får lika med 8 på högersidan. Och så sen så får jag dela med 4 på båda sidor för att ta reda på vad 1x är värt. X är lika med 8 genom 4 som är 2.